축하드립니다. 와우. 일깨스터. Tagit med hela släkten. Vilka har vi här? Vår grupp heter Cuba Dance Company. Vi kommer från Södertälje. Södertälje. Och hur länge har ni dansat tillsammans? Mellan 2 och 3 veckor tillsammans. Va? 2-3 veckor? Herregud. Är ni redo? Mycket redo. Ja, bra. Varsågoda, scenen är er. Lycka till. Spännande det här blir. Oh shit, coola. Ja, riktigt coola. Det är så otrolig koll de har. Wow, vad coolt! Tack. Som har fått micken här nu. Hur känns det att dansa i den här gruppen? Känns jätteroligt. Ja. Och jag har utvecklat jättemycket. Och vad betyder dansen för dig? Mm, jätteroligt och jättebra. Ja. Och det är alltså att ni har gjort det här på 2-3... Ja. Ja. Men berätta mer, vad betyder dansen för den här gruppen? Alltså dansen för den här gruppen och för alla betyder jättemycket. Och det har hänt så mycket nu senaste tiden i Södertälje, skjutningar. Men ändå känns det bra att vara här och ja, vi har kämpat. Ja, fint. Johanna, du var ju i extas. Hur kan du känna din energi? Nej, men jag är ju helt obsessed med sån här typ av dans. Jag svängdes verkligen med. Alltså, Sverige behöver dansgrupper som er för att ni är helt otroliga. Exakt. Helena? Ja, att ni är så synkroniserade efter att bara repetera tillsammans eller dansa tillsammans i några veckor är ju otroligt imponerande. Jag kände inte på något vis att ni har haft så kort tid på er. För att jag var helt såld på det ni gjorde. Jag tycker att det här är det bästa dansnumret vi har haft de här säsongerna. David? Ja, men när ni kom in här allihopa så kände jag att det fanns mycket nervositet. Men sen så fort musiken sätter igång, så fort ni liksom tittar på varandra, möter varandras blickar, så puff, så är det som bortblåst. Ni bara rätar på ryggarna och genomför ett fantastiskt nummer.
ska ta och rösta. Vad säger du, David? Ibland när man sitter här så sitter man och längtar efter en riktig energiinjektion. Och den kom ni hit och gav oss. Jag säger ja. Och för mig är det självklart ja. Ja, jag är så glad att ni kom hit och att jag fick se först. Hela Sverige kommer veta vilken dansgrupp ni är. Otroliga. Det är jag som vill se. Och det är så starkt också, man märker verkligen den här kraften som ni har i er. Och att ni ställer er så där rakryggade upp för Södertälje och svarar med just det här. Alltså det är starkare än alla pistoler i hela världen. Man känner verkligen. Självklart, ja! Stort grattis, ni har 4 år. Oerhört välförsett. Åh, vad fint. Stanna här, kom, bra jobbat! Super! Oh. Gud vad ni är duktiga! Är det okej eller? Otroligt bra jobbat! Allting satt, kan vi slappna av bara, låt det komma, det är helt okej. Okay. För mig är det här min favoritdansgrupp. Ja, det är faktiskt min också. Ja. Mm, min med. Eller hur? Mm. Tack så mycket för att ni kom hit. We do it. Ja, ni gjorde det. Hörrni, nu får ni springa ner och krama om alla. Här är världens stoltaste föräldrar och mammor som står där nere. Spring ner nu. Bra jobbat. So good.